Välkommen till Övik. Vi har det bra, så ska det vara. Välkommen till Övik. Nu pratar inte du norrländska. Nej, det var lite skånska där. Det vet vi alla. Vad säger du när folk säger att du måste börja prata norrländska? För jag antar att det har hänt mer än en gång. Nej, men jag säger att jag pratar redan norrländska. Nej, men inte det irriterande? Nej, typ så här. Folk... Jag märker ibland att folk kan sitta och småle när jag pratar. Mm. Och men nu har jag kommit fram till att det är för att de tycker jag pratar roligt. Ja, men du pratar ju. Jag kan inte härma dig. Alltså jag kan inte härma din dialekt. För du har inte ens, det är inte ens skånska. Jag har det ingen något, dialekt. Nej, men det är något annat. Du har ju någon väldigt... Charmig dialekt. Blandad... mix-dialekt, ja. Typ. Gud, du tittar på mitt skägg. Nej, men jag kollar på din... Jag ser din överläpp. Du ser min överläpp. Oj, häftigt. Jag har inte sett den, tror jag, på flera månader. Den är liksom, den finns där. Den är liten, man bara, men den wow. Finns. Mm. Och det handlar ju mest om att du har... varit på helhetssalong, ja, och, eller frisör och barber. Gjort, vad heter det? Du har gjort skägg. Jag tänkte på det när jag skulle skriva till någon idag. Du har barberat dig. Jag har klippt skägget, skrev jag. Men det är det du har gjort. För det är det man säger. Men jag har väl inte klippt skägget. När du har varit hos barberaren kan man ju säga. Exakt. Fast men vad har du gjort hos barberaren? Jo, jag har barberat mig, eller vad säger man? Nej, men vadå, vad har du gjort hos barberaren? Det vet man ju vad man gör, eller vadå? Jag ska svara det. I skägg klipper man ju sig också. Men... ja. Nej, men jag har i alla fall fått nytt skägg och nytt hår. Det är därför jag sitter stirrig. Jag har inte sett den. Den ser lite blek ut, men den är ju där. Den är där. Den är där. Och det känns fantastiskt. Jag har nog aldrig varit så snygg som jag är nu. Nej, det var jag som sa. Ja, fast det jag ändå... Jag tror det. Jag känner mig... jag känner mig... Jag vet inte vad jag känner mig som. Jag känner mig som en... Vilken härlig känsla. Ja, det är faktiskt väldigt, väldigt skönt. Och, men jag är också väldigt trött på att vara så här snygg. Nej, men kanske inte är lika pigg som du känner. Nej, jag tänkte då när jag... Oj, jag spabbar för det. Förlåt. Nej. Jag tänkte på det då när jag stod och höll en liten dialog med mig själv. Mm-hmm. Att jag började gäspa. Och den här gäspningen tog aldrig slut. Och då började jag tänka så här, okej, hur mycket har jag gjort i veckan? Och så inser jag att jag har ju knappt sovit på hela veckan. För jag... Otroligt mycket jobb. Nu ljög du lite. Vadå? För du har sovit. Ja, det har jag. Mm. Du sover på morgonen när alla ska till skolan. Ja. Ja, det är ett problem kan man ju känna. Ja, det men jag förstår, jag är också vaken sent. Ja. För vi har mycket att göra. Ja. Så är det. Och sen är jag faktiskt på att förbereda för en ny föreläsning som jag ska ut och turnera med. Dagens föreläsning. Ja, idag. När ni lyssnar på detta har jag eventuellt redan förmodligen föreläst nere på Hägglunds arena om content och hur man skapar content. Så det ska bli... Det är kul. Jag har aldrig föreläst om det tidigare. Jag har ju föreläst jättemycket om musik. Mm. Och då behöver inte jag förbereda mig. För då kan jag bara ge mig en kopp kaffe så kan jag gå upp och surra. Det är inga problem. Men nu blev det lite så här... Nu måste jag... Jag vet inte, jag tror jag har gjort 34 slides. Oj, jag skulle faktiskt gå på den här föreläsningen. Och helt plötsligt så är du influencer. Med andra ord. Nej, det är jag inte. Men jag ska hjälpa företag och varumärken och kanske vissa privatpersoner hur de ska tänka när de skapar innehåll för bland annat då sociala medier. Mm, så det ska bli sjukt kul faktiskt. Mm. Det är, jag hoppas att man hittar dit lätt. För jag ska ju dit som sagt och det är på arenan. Jag antar att det inte är inne på halva isen du ska sitta utan det är väl... Jag förväntar mig att de ska hissa lokal. Min tröja eller göra någonting spektakulärt. Nationalsången. jag kanske ska glida ut på isen liksom. När de, som men man gör. Vad har hänt sen sist? Vad har hänt sen sist? En tråkig rolig sak. Nej, det är nog mest tråkigt. Det är två veckor sedan vi pratade. Ja. Du och jag. Det tråkigaste som hände faktiskt nu i förrgår. Mm. Det var ju att de slopade... vad är det? Fortsätt. Ja, de slopade den här elgrejen. Vad är det tråkigaste? Det var ganska tråkigt. Tråkigaste för jag har faktiskt tittat på en elbil. Men om man inte får 70 000 eller 50 000...
i rabatt. Då struntar man ner, eller? Då känns det liksom... Men är det så mycket pengar när man ska köpa en bil då? Liksom? Ja, det är ganska mycket, men... Jag vet inte. Många bäckar små. Ja, absolut. Ja. Jag trodde nämligen att du skulle säga att det tråkigaste som hände i förrgår var att du körde in i garageporten. Det var det jag trodde du skulle säga. Jag tänkte inte vi skulle ta upp det i den här podden överhuvudtaget. Men nej, det... 1-1 skulle jag väl säga då. Gjorde du det förra gången när jag gjorde det, eller? Jag vet inte om vi pratar om det. Jag bara kände, det var så sjuk känsla. För när du kommer in helt rasande. Ja, jag var jävla garageport. Så stressad. Så bara, kände jag bara, men gud vad skönt att det inte bara är jag som har gjort det. Ja. Då var det lite mer jämlikt där på den fronten. Men det går väldigt långsamt upp. Hade inte takboxen varit där, då hade jag glidit ut utan problem. Det är ju det som är problemet. Och vi skulle behöva ta bort den ändå. Mm. För att det har ju faktiskt snöat idag. Ja. Och det är ingen superhöjder att ha takboxen när det snö. Så vi har ju bara, grejen att vi vet ju typ inte vart vi ska ställa den. För det är typ fullt. Men det finns ju ett företag i Övik som är världens snällaste. Det är glas och metall här i Övik. Ja, de men det var ju de som de kom hit och bankade de hjälpte lite oss på sist det också. Sist. Men grejen var att den här gången så tror jag inte den pallade riktigt. Nej, jag tänkte nu kör jag finalen här och bara smäller ut skiten. Nej, men det hände ju liksom lika bra får det gjort. Det hände ju inte så mycket mer än vad jag gjorde förra gången. Det var ju bara lite knicks på mitten. Ja, men vajern sabbades ju. Men vajrarna lossnade av något konstigt. Och det har ingenting med det att göra egentligen, tror jag. Nej, jag vet inte. Den är ju... Den har ju suttit där ett tag. Mm. Det är inte den nyaste, fräschaste. Fast den är ganska fräsch. Jo, det är fräsch, ja, men, men den är inte ny så den är inte så snabb tydligen. Och det som är grejen är väl att även om typ man skulle vilja ha ny så är det väl inget som man bara ja, vi köper ny garageport. Det är inte så här högst upp på önskelistan. Nej. Att man vill betala och bara så här göra nu när det börjar bli snö och liksom. Men du har alltid önskat dig en garageport så jag tänkte det får bli din julklapp nu. Nej, men liksom det är så... Ja, det är liksom lite så här, man försöker komma i kapp med saker. En onödig kostnad. Mm. Och så blir det bara så här, då ska man hålla på att lägga in något försäkringsgrej. Mm. Och så ska man ringa firman och så fixar det. Och så ska de ska väl beställa och hålla på. Och så ska man boka något 8 veckors leveranstid tror jag att det var ungefär. Okej, ska vi inte ha något garage på 8 veckor? Det är därför de ska komma hit nu i dagarna och fixa den. Ja, för jag tror ju att den är ganska lätt fixad. Ja, det var ju bara den nederkanten som var lite knickad. Så jag tror att det är lugnt. Men det är sånt där jobbigt som man inte vill ha på sin to-do-list. Det är det som är det drygaste, tycker jag. Man skulle ha fler garage, tänker jag. Ja, ska man ha såna här vanliga... hederliga carport. Dubbeldörrar som man går ut och bilar och öppnar. Fast då är det helt onödigt att ha ett garage. De går ju aldrig sönder, någonsin. Nej. Liksom. Förstår du? Ja. Det finns ju något bra med det där också. Liksom. Ja. Jo, Nej, det trodde du skulle säga. Ja. Men elbilar, jag läste om det där faktiskt. Mm. Och det var ju säkert, vad stod det? Det är ju säkert typ 60 elbilar sålde de på en dag igår i hela Övik. Det är ganska mycket. Yep. Det är många bilar. Och de flesta, jag vet att både Karstedt och Nordemans hade öppet till midnatt. Mm. För att hinna lägga beställningarna innan tolvslaget. Fast Karstedt stod det att de kunde lösa den där arbetstiden. Så att antingen ljög de eller så ljuger du. Nej, jag vet inte. Jag vet inte alls. De kanske vill låta coola. Men, jag vet inte. Men det var väl... Jag känner ändå att det är typ så här... Vi ska inte gå in på det här med vad... den nuvarande regeringen håller på med. För det vill jag inte ens. Jag blir bara upprörd. Ja. För jag antar att det här är en del av allt som de har hittat på. Ja. Eller? Ja, typ. Det är det. Mm. Och det kommer ju ganska drastiskt. Det aldrig nej, kommer som vi, en bomb. Vi bara duckar den, känner jag. För att jag blir bara skitförbannad. Mm. Men det är ändå fint att se då att det är så många som bara, jo, men jag vill faktiskt ha en bil. Och så bara beställer de en. Alltså det är ändå så här, det är ju lite sjukt liksom. Så jag tycker det var ju fan nice. Man får svär lite. Uh-huh. Ja, nej, men så det är bra. Det är bra. Har du glömt vad som hände på Halloween? Halloween... För jag tror inte vi har pratat om det. Halloween har ju varit väldigt länge, vilket stör mig oerhört mycket. Ja, men för det är ju typ tre veckor sedan. Vet du, det där tänkte jag på. Julen, den kan få pågå i typ 3-4 månader. Nej. Julen ska ju vara en dag, sen är det finito. Nej, men sluta nu. Julen, det är helt okej. Det kan man... Jag är också lite så här... Okej, ska vi verkligen börja köpa pepparkakor nu? Men folk, det är liksom, det hänger Lucia-linnen i butikerna och det är liksom, det börjar pyntas och folk sätter upp julgranar och allt det. Och jag tycker absolut att det är i tidigaste laget, för jag har inte tid med det just nu. Mm. Men jag tycker ändå att det är helt okej. Det är liksom mysigt. Idag kom snön, man bara så här, det går bra. Ja. Men
Jag har lite problem med att man ska fira Halloween i typ en månad. Det nej. Alltså nej. Nej. Jag förstår inte. Jag har nog aldrig så här firat Halloween eller varit ute än, så jag tror aldrig. Nej. När jag var liten då var väl inte Halloween lika stor hype som det är nu kanske, eller. Ja, men så ute och liksom så bus eller godis. För mig är det liksom. Nej, men jag tycker vi ska prata om var hemma vad som hände på Halloween. Byt om och sminka och sånt där, men var inte utanför hemmet. För jag vet faktiskt inte när det var, men det var den helgen tror jag. Det var väl helgen. Var det helgen innan? Ja, alltså, exakt. Var det lördagen eller söndagen? Jag kommer inte ihåg. Men det var ganska. Det var på fredag kvällen var det. Så var det. På fredag? Ja, för då ligger jag och sover. Jag har nattat ett litet barn. Och så hör jag hur det smäller ute i huset. Boom! Boom! Ja, och så, nej, men, ja precis. Typ. Jag hörde typ en smäll. Eller det liksom dunsade så här. Och så bara, och tänkte gud, nu var det något barn som ramlade ur någon säng. Liksom. Ja. Och tänkte gud. Och så bara, men så var det liksom tyst efter. Det var ingen som grät. Så jag bara, ja men då var det inte det typ. Så bara hör jag hur du börjar springa och öppna dörren. Så tänkte jag, så började jag kolla övervakningskameran. Då såg jag att det hade varit någon där ute. Och så bara tittade på filmen i sängen och ser att då var det en kille som var här och sparkade på en dörr. Alltså väldigt hårt. Ja. Han sparkade alltså bakåt. Precis, han gjorde sin kraft. Med all sin kraft. Liksom. Bakåt, ja, exakt. Och jag tror inte han tänkte på att vi hade övervakning. Så det var ju synd för honom. För jag la ut ett inlägg, tog reda på vem det var. Ja. Vi var ganska upprörda och arga. Vi har dessutom ett elektroniskt låst på vår dörr. Som jag vet inte hur helt det är just nu heller. Men ja, det är liksom. Grejen att han. Man blir mer skärrad än vad man tror. Över. För grejen var så här, det var inte en 10-åring. Nej, heller. Vi pratade liksom i övre tonåren. Nära myndig skulle jag säga ändå. Mm. Hyfsat. Och det. Det var liksom jobbigt. Alltså det är inget litet barn där någon busknackar på en dörr. Nej, man blir liksom irriterad. För vi hörde ju dessutom ganska väl att det var inte bara en utan det var flera. Ja. Och man blir först skitförbannad men sen blir man också rädd. Liksom, kände jag. Var det så? Ja, men alltså, jag blev rädd innan det löste sig. För när kvällen var slut, om man säger, eller när natten kom, då hade det här löst sig. Och en av de här ungdomarna hade till och med kommit hit med sina föräldrar och bett om ursäkt. Och det var helt sjukt, för det var inte. Kände du jag var inte beredd på det. Det var mycket känslor då, så jag kände att jag hade inte riktigt lugnat ner mig då. Nej. Du var också lite arg. men jag var inte rädd någon gång, jag var bara förbannad. Ja, han ångrade sig ju, så det var ju helt okej. Okay. Ja. Men vi ringde 112, för de var här och körde med. En målad bil. En bil. Ja, de var här och körde med en bil. Men det var efteråt. Och sen mopeder eller krossar. Ja, så när du är någon råtrimmad måste. Så det var liksom folk här snurrade runt vårt hus. Och då blir man ganska rädd. Man blir ganska orolig. Och polisen körde förbi då. För att vi. Inte jätteimponerad av samtalet till Öviks polis. Men nej, det måste jag säga. Nej. Men där måste jag. Nej, men det tycker jag absolut man kan prata om. För jag måste säga att de var ganska nonchalanta. Och jag förklarade för dem också att antingen så är det så att ni hjälper till nu. Eller så löser jag problemet. Och då tror jag också de förstod lite. Det är inget hot man kan säga till polisen. Vi hjälper dem liksom. För det är också så här, jag tillåter inte att någon kommer hit och vandaliserar eller stör min familj. Nej. Jag går in i så här skydd. Jag går in i så här beskyddar. Men grejen är så här. Man ringer inte 112 om det inte är något. Liksom. Nej. Särskilt inte när man vet att det ringer väldigt mycket folk i onödan. Ja, man vill inte vara liksom. Men när det är folk här och snurrar och håller på liksom, och kommer tillbaka. Då blir man lite så här, för det trodde jag verkligen inte att de var så och korkade att också, de gjorde liksom. Vi hade en motorcykel som blev stulen i det här utanför för några månader sedan. Ja, i slutet på så det blir lite så här, Nej, men i alla fall, och det var liksom, då känner man efter allt det där. Nej, men alltså man ringde inte 112 onödan, och sen så ringde jag, blev jag kopplad, tror jag, till polisen i Övik. För jag ringde inte dem själv, jag hade inget nummer. Nej. Utan jag blev kopplad till att prata med någon på polisen i Övik som var i tjänst just då. Alltså noll bemötande. Ja. Alltså han liksom reagerade typ inte på det. Han sa bara ja, okej, aha. Mm-hmm, han tog inte mitt namn, han frågade vad jag hette. Han måste ju fått veta adressen. Ja.
Han hörde att jag var upprörd. Jag var arg, jag var irriterad, jag var rädd. Och han bara så här, ah, okej. Och bara, han lät så jävla typ så här, aha, hur viktigt är det här då typ? Mm. Och jag menar, jag vet inte, kan man vara så som polis? Kan man, ja, alltså, jag vet inte. Alltså, det är så sjukt. Tänk om det är något farligt på riktigt. Så bara, ja. De bara, ha, ah, ja. Och, så, och vi har alltså, ju aldrig ringt dem bara, tidigare heller. Så det är ju inte så att vargen kommer effekt heller. Det är inte där att vi har ringt 27 gånger. Nej, men exakt, jag har aldrig ringt polisen. Nej, men så man blir lite så här förvånad. Att bara så, ha, men vadå? Typ, de tar inte det på allvar liksom. Nej. Så antingen är det så att man typ inte kan ringa polisen om det inte är svinallvarligt. Typ att någon blir skjuten. Vilket också är sjukt. Man måste ju kunna ringa polisen om det är folk som gör en rädd. Liksom, i ens eget hem. Jag vet inte, jag tycker det var lite... Samtidigt är det så här, vi har ju inget att vara rädda för. Så jag liksom, det var därför också jag var så här... jag fattar det ganska tidigt att det är busträck. Men det är också det här, jag tolererar inte det heller. Fast jag kan ju känna typ att, vadå? Och du busträck när man är över 15 år gammal. Jag måste nu säga 10 år. Jag måste säga, den här killen som kom hit och bad om ursäkt, han såg jag ju på riktigt. Nej, men han ångrade sig. Ja, de andra två, de gjorde inte det. De försöker spela Allan Ballan, och det kan jag säga till er föräldrar som lyssnar på detta, att spela inte Allan Ballan med någon. Det är så dumt. För gör man det mot fel person, fan, de är ute och går fram och leker Allan Ballan med någon annan människa, då kan du sluta jättetråkigt. Ja, men de där killarna kommer göra fler saker. Ja. Så är det ju. Ja. Och det är ju synd, liksom. Om dem och deras kanske familj också. Men jag tycker bara så här, jag vet inte. Även om det är liksom, vad ska jag säga... Jag tror folk tycker liksom att men gud, det är bara lite killar som far och sparkar. Ja, fast det är inte bara... Vi har tre små barn här inne liksom. De kunde ha vaknat. De blir kanske också rädda. Hela varje kväll. Ja, men exakt. Och vem bestämmer liksom? Vi märkte ju dessutom att när det var riktig Halloween, när det kom små gulliga utklädda spöken och grejer här, och häxor. Att folk, vi hör ju och ser. Ja, vi ser ju allt som sker på vår tomt. Liksom. Utanför vår dörr liksom, framförallt. Att vi hör att folk vet vilka vi är, vilka som bor här liksom. Och det gör ju också någonting med en typ att, alltså förstår du, det känns ju som att om folk är så himla medvetna om vilka vi är och liksom, och det har egentligen bara att göra med typ att de som bor runt omkring här vet ju vilka som har flyttat in i det nya huset, men ändå, det är ju ändå, jag tycker det känns olustigt. Jag tycker det känns lite olustigt att folk vet. Nu kanske de killarna kanske inte visste, jag har ingen aning. Nej, men det verkar ju finnas någon som gör det i alla fall. Och jag måste ju berömma den här mamman då som körde hit sin son. Aha. Och bara lät honom be om ursäkt. Och det är exakt som man ska göra som förälder också. Det önskar man att fler föräldrar gjorde. Jag hade ju skämts ihjäl om jag... Alltså jag hade skämts om mitt barn hade... Det är det som är det modiga. För det var ju förmodligen det hon gjorde. Ja. Men hon bara... ignorera den känslan. Det är bara exakt som att hon gjorde helt rätt. Så det här med Halloween härdan efter, inte jättepepp. Men, och grejen är väl också att både innan och efter här så vet vi att folk, det har varit ungdomar och men kanske mer barn som har varit och typ kastat ägg på hus, knackat och hållit på runt omkring här i där vi bor. Och det är liksom... Det är så onödigt. Det är så sjukt onödigt. Inte. Hur kan man liksom låta sina busknacka. Barn bara såhär... Om ni känner att ni måste göra ett busknacka. Eller busring. Ja, sparka men... inte in dörren liksom. Nej. Det blir så onödigt. För ni kommer ju själva förstå för de där kostnaderna sen också. Men. Ska vi prata om någonting kul? Jag har faktiskt en fantastisk nyhet. Eller nyhet, det tror jag de flesta vet om. Modo leder hockey allsvenskan. Okay. Låt oss kliva upp nu. Vi är så redo. Ja, du får ta den här hockey. Jag känner bara så här. Ja, nej, men alltså det var egentligen bara det jag ville säga. Att vi ses på arenan. Alltså jag måste berätta en annan typ också. Typ lite rolig sak. Det var inte jätteroligt när det hände. För några dagar sedan. Men nu är det lite roligt för att. Jag har ett tangentbord på min telefon. Som inte är det som är i telefonen. Utan jag är nedladdat liksom ett annat. Och. Det började bugga. Så att när jag skrev, då liksom bara flimrade till. Så bara,
typ den ändrade ordet, alltså förut, de här förutspådda orden, de liksom bara försvann. Ja. Och jag, ibland så hann jag liksom trycka på dem och så var det fel. Jaha. Och så bara, och så var jag tvungen att börja använda det vanliga. Alltså vanliga tangentbordet som var på Apple. Och jag kunde inte skriva. Nej. Det gick inte, det tog ju 100 år. Ja, men det skiljer någon millimeter. Ja, och men, så blir ja allting... men det funkar inte likadant heller. Alltså jag har inte aldrig använt det, så jag vet typ inte hur det funkar. Nej. Och sån liten större sak, man inser ju hur mycket man skriver och smsar och har kontakt med folk på telefonen när en sån här grej händer. Alltså jag fick panik, jag blev helt galen. Och det enda som behövdes var att uppdatera. Men nu funkar, jag tänkte säga, nu funkar det väl ändå lite. Jag bara kände, gud, nu måste jag lära mig det här. Men jag, alltså du vet, jag skrev till min mamma, det var, alltså hon bara, men gud, vad säger du? Liksom, för varannat ord blir fel. Ja. Om jag skrev så här, det kunde stå vad som helst. Med tanke på din mamma så kan jag också... Jag känner mig som en gammal tant. Ja, släpp det nu. Med tanke på din mamma. Din mamma har ju varit här på besök. Mm. Och har fått en ny bil. Mm. Ja, jag är väldigt glad. Och där vill jag också säga stort tack till Fredrik Brandsson på Nordmans. Som gjorde ett fantastiskt jobb. Var han som sålde 44 bilar igår. Det kan ha varit. Jag pratade med henne idag och då visste han inte ens hur många bilar han hade sålt. Han lät lite trött. Jag har ju fått ta över min mammas gamla bil då. Så vi fixade en ny bil till henne och hon hämtade den nu. Mm. Och nu fick jag ta över ansvaret för den gamla bilen. En liten go-kart. Och typ göra vad jag vill med den. Ja. Och just nu kör jag den eftersom det är bara... Det kan bli ett akvarium av den bilen. Har jag funderat på. Vi kanske kan göra sådär som man... ställa ut i trädgården och plantera blommor. Precis. Nej, men ja, det är typ det skicket den är. Liksom, men grejen är så här, det är lite skönt att köra en sån bil också. För man behöver inte bry sig om någonting. För man blir så tacksam när man sätter sin en annan bil. Nej, men alltså man behöver inte vara rädd för det. Typ som i morse när jag skottade av båda bilarna ju. Och när jag körde på din bil, eller våran bil, den röda, så här. Då vill jag ju inte hålla på. Man måste ju slå av snön. Ja, alltså, exakt. För det blir så mycket i borsen liksom. Och det gör man ju inte hur som helst på en sån. Nej, liksom. Nej. Men på den här bilen, då kan man ju bara köra liksom borsten mot. Så här, jag var ute och provkörde din mammas före detta bil, eller din bil nu. Mm. Runt kvarteret. Och det är nog... Det är bland det sjukaste jag har kört. Tror jag. Vad är det sjukaste? Nej, men jag faktiskt som jag har kört. För att jag tror aldrig jag har suttit så lågt i bil jag har gjort. Men jag har aldrig kört en så låg bil. Och sen så... Det kändes som att allting höll på att trilla av. Ja, men det låter lite spännande ibland. Precis, bara blinkes som man bara... Och så bara, ja, då ska det, vi se det här. Det är mycket som små finesser man måste kunna. Man, man men hur ens starta bilen? Jag bara, det var ju också trixigt liksom. Ja, exakt. Och så håller du på att rasa lite små... Lister under, man kör, dallar lite, det skramlar, det låter. Jag tror men det här, är inget jag, fel på körningen, nej, motorn är ju klockren. Jag tror det här är väldigt nyttigt för dig. Det här är jättenyttigt för dig. För mig? Ja, jag tror det här är nyttigt för dig. Jag tror du skulle ha behövt köra den. Nej. Min pappa hade en bilverkstad i den här stan i den tiden. Eller han har flera. Jag har kört så många olika bilar i olika skick. Så du anar inte. Nej. Så jag behöver inte det. Nej. Men jag tänker absolut köra den tills det är bra. Det tycker jag du gör helt rätt i. Ibland kanske man skäms lite grann. Det enda är väl att den är väldigt låg. Och att vinterdäcken är väl sisådär. Alltså de är väl kanske inte så här top-notch. Det blir inga långkörningar med den bilen då kanske? Nej. Men ändå, det är ganska mycket branta backar i den stan. Så att det kan ju hända att jag ringer dig en vacker dag och bara, jag har bilen. Ja. Eller jag står fast här, eller kom och hämta mig. Men det är väl ändå... Man ska väl köra den tills den inte orkar mer. Ja. Why not? Sure. Det är väl med delad glädje när snön har kommit. Om man säger så. Frågan är hur länge den här snön kommer vara. Ja, det är ju slask redan nu. Så det är late att vara kvar. Det är ju plusgrader nu. Det ska bli 11 grader på fredag. Jag såg det. Det är ju fantastiskt. Hur sjukt är det då? Då är det nygänget. Ja, men snälla, det är lite sjukt. Ja. Jag är inte ett fan av det. Men nej. Det är så det är. Ja, men annars då? Jo, vi har fått en saluhall. Har du varit där? Nej. Vi måste ju dit. Ja. Jag har inte heller varit. Vad är det heter? Dilens. Dilens. Vi måste verkligen, verkligen dit. Ja. Alltså det är också en sån här grej som... Jag tänka mig att folk bara såhär, men varför har ingen gjort det här innan? Jag har fortfarande inte förstått riktigt vart det ligger. Det kan jag hålla med om. Men vill jag hitta dit. Ja. På något sätt. Det är Övik i alla fall. I centrala Övik. Ja. Ja. Så det är väl askul. Det är ungefär som många kommer in till mig och säger, men gud,
Gud vad kul att det öppnar en sån här butik här. Och det där måste ju vara exakt samma sak. Ja. Att, gud vad härligt att äntligen ha jag, någon får gärna rätta mig om jag har fel nu. Men jag har hört rykten om att det har funnits en Salahall under torget. Ja, men det var ju kanske inte 2018. Liksom. Det kanske var andra världskriget, jag vet inte. Men det har funnits en liksom en Salahall där. Du får passa på att fråga alla äldre människor du träffar i den här om stan. Det har funnits en Salahall. Om det är någon som vet. Vet du vad Salahall är? Det är ungefär som, jag har ju en liten vad ska man säga, metallhuvud typ från en gammal antikvitet från en röntgenavdelning. Ja, i butiken. Ja, just nu är den i butiken. Den har varit hemma annars. Ja, den är just det. Ja. Och det är också en grej som, typ egentligen, jag har en gammal kollega, Anita, hon tror jag kanske visste vad det var. Jag tror hon berättade det för mig. Men jag vet inte om hon var osäker. Eller om det var så att hon inte heller riktigt visste. Men hon gissade säkert. Mm. Men det är alltså en grej som ingen vet vad man använt till. Det är någonting. Det är liksom en pinne. På en ställning. Liksom. Och så är det som ett det är konturen, det är som konturen av ett ansikte i metall. Då, som man kan vinkla lite åt olika håll. Det är bara som en plåtband. Liksom. Och som man säkert har använt på något sätt när man ska rönka folk. Men jag vet inte hur. Liksom. Det är lite spännande. Du det är kanske också får ta med som till om antikrundan dyker upp i Erik. Ja, varför inte? De bara, det här är jättegammal. Den är värd 5 miljarder. Det var röntgensjuksköterskans dag igår. Jag såg det. By the way. Ja, kul. Grattis till er röntgensjuksköterskor. Tack så mycket. Nej, men det jag ville prata om egentligen var, har du sett den här Mitt Örnsköldsvik nya visionen? Nej. Vad är det? Vad är det för vision? De har ju lagt ut någon så här. Är det miljö? Nej. Det är som en bild över vad som säger från musikmakarhållet, alltså från Järved liksom. Och Bonäset. En bild över typ kajen och hamnen mot arenan och bortåt stan så här. Jaha, hur de vill att det ska se ut det, liksom. Så här, hela Sjögatan blir va? Ska liksom bli som ett bostadsområde. Ja, men det är det. Park och som så värsta så här. Men är det det som är Big Sigurds projekt eller? Jag vet inte. För det har jag sett emot. Men jag känner mig skitcoolt, men jag bara kände, jag blir typ förbannad när jag såg det. Det är väl jättekul att varför kan de inte fixa den här sidan? Ja, det håller jag med om också. Men det handlar ju om Domsjöfabriken. Nej. Jo. Nej. Jo. För när man kommer under viadukten här från vägen, då vet jag att, för sist nämligen när jag gick förbi där, då kom jag på att det är som en ruta där, som en betongruta. Så jag bara, men shit, här stod ju ett hus innan. Alltså det var ju ett hus, alltså ett typ ett bostadshus. Det har ju varit, det är en tomt där med som har varit ett hus på. Och nu var det bara grunden kvar. Eller om det var liksom betongplatta, eller om de bara gjut igen det. Men det bara slog mig att shit, det var ett hus här innan. Liksom. För det, jag kommer ihåg att när jag var yngre så tänkte man alltid när man åkte förbi där, men gud, vem är det som bor där nere? Liksom. Och det såg väl ut som hej, kom hjälp, men det var mer som ett skrotlag på tomten. Ja, men det tillhör ju då uppenbarligen inte fabriksområdet. Liksom. För det ligger ju liksom mycket närmare stan än Eriks energi och allt det där. Liksom. Så jag bara känner att vad vet du? De kanske har en jätteplan som de vill presentera. Med tanke, förlåt. Ja, fast jag har inte sett den. Nu ska jag dig glad. Kontraktet med Övik och Biltema är signat och klart. Det är så bra. Så nu kommer Biltema på riktigt till Övik. Där tänkte jag faktiskt när vi flyttade upp. De har bra saker. För då hade jag läst när vi köpte huset att Biltema skulle komma till Övik. Men då var det verkligen inte vara klart. Men nu är det klart. Så det är kul, men jag vet inte alls när det är. Jag vet exakt vad det ska vara nu, för de har redan börjat plöja, fixa marken, men jag vet inte, det lär inte vara klart om 3 månader heller, när det har ett tag. Alltså jag känner bara såhär, jag skulle typ behöva sätta mig och bara, jag kommer bli så sur tant. Jag skulle kunna sätta mig på riktigt och typ skriva så här 5 så här motioner till kommunfullmäktige. Bara, det här fixar du för fan. Ja. Nej, men jag blir typ irriterad. Ja. Men ja, det är väl min fackliga sida som kommer fram där. Tråkiga, sur sidan. Ja, men liksom, jag är lite så här, det ska vara rättvist också. Så att då känner jag väl att det är inte west side och east side här i vilket, det är north side och south side liksom.
och vi är ju på Southside. Och jag tycker att den är lite bortprioriterad faktiskt. Ja, då får vi ta en diskussion om det. Nej, men du kan ju prata med någon liten politiker kanske, ja, och bara så här, kolla läget. Om du nu tror att de har någon grandios plan för den här, ja, sidan, för det tror inte jag. Nej. Då kan jag börja med att klippa alla buskar längs gångvägen. Ja. Kan jag börja med det. Tack så mycket. Varsågod. Med det så tänker jag lite att vi bör avrunda. Vi avrundar allting negativt. Det är inte så kul. Nej, det var inte negativt. Nej. Det är förslag. Jag till nästa vecka ska jag försöka kolla lite med kommunen. Se vad som kan tänkas göras. Undrar hur många gånger. Om jag säger det i varje poddavsnitt. Ja. Då kanske det är någon som bara säger, oj då, vi måste åka med parkförvaltningen. Och bara fixa tillgången. Ja. Nej, men hörni. Nästa vecka har vi intressant gäst. Nu försökte jag komma på vem det var, men jag har typ glömt det. Men det blir spännande. Det blir bra. Hörni, ha det gott så länge. Hej hej. Tjena.